innan. Mm, där var det. Utvecklas också fortfarande. Han är för 92, var man inte ute och cykla där. Men sin främsta egenskap har han just i spelet på linjen. Det är ju en linjemålvakt som jag säger. Här kommer Kevin Walker med den första straffsparken. Han halkar. Bollen tar i stolpen. Ser jättekonstigt ut. Stödjer benet långt, långt framför bollen. Jag tror att det handlar om fysiken. Alltså krampen. Som han tydligt hade innan. Normalt väldigt säker från 11 meter. Jeppe Andersson som gjorde drömmål senast på Dalkull från 27 meter. Ställs nu mot Per Christian Bråtveit. Här kommer Jeppe Andersson. Om vi får se några mål. Jag sa ju det, någon gång. Ja, nu är det Djurgårdens lagkapten Marcus Danielsson som inte får den stora rubriken, men som alltid är så lojal och gör ett bra jobb så fort han får chansen. Ja. Danielsson. I mål! Djurgården leder straffläggningen. När det är dags för Hammarbys andra straffskytt, Mats Wenger, gjorde två mål senast mot Dalkurd. Nu är pressen ganska stor på Wenger. Sätter den där säkert. Efter två omgångar så är det lika. Ja, jättebra straff. Fänger liksom sin företrädare Danielsson där. Två mönsterträffar. Fredrik Ulvestad, norrmannen som han hämtade in från Burnley under fjolårssäsongen, ska ta hand om nästa straffspark för Djurgårdens del. Här kommer Ulvestad. Djurgården tar ledningen på nytt. För att kvittera för Hammarby. Här Christian Bråtveit i målet för Djurgården. Här Nikola Djurgic skriver fram. Och Bråtveit klarar. Fokuserad Djurgic, slår ju absolut ingen dålig straff tycker jag. Däremot en Bråtveit som går tidigt, finns redan på plats där. Straffen kommer upp. Jesper Karlström var ju nära i den absoluta sista spelminuten på förlängning att göra mål. Nu kan han ge Djurgården ett jätteläge här om han sätter den här straffen. Här kommer Karlström. Det är 3-1 för Djurgården i straffläggningen. Och nu måste Hammarby göra mål. Och det är Tankovic som kommer att ta hand om den här straffen för Hammarby. Nu måste Tankovic göra mål, annars är Djurgården i semifinal.
kommer Tankovic. Ja, det är en säker straff. Det reducerar 3-2. Men ska det bli norrmannen Aslak Witry som skickar Djurgården till en semifinal. Nu kliver 22-åringen fram. Aslak Witry mot Davor Blažević. Djurgården nära en semifinal. Här kommer Aslak Witry. Han gör mål och Djurgården är i semifinal i Svenska Cupen.